har nog kört en 2000 varv här sen. Nej, det är jag har ganska god koll faktiskt. Så, då hann vi på då. Vi stänger banan om 3 minuter här. Och jag har Fredrik inne. Börja gå uppåt igen, då ska vi upp 320 meter i höjd. Yes. I bergen här då, va?